15? 16? 2015. 2015, ja, nära. Här. Warrior. Ung Warrior. Okej, okay, kör. Jaha, vi kör igång redan. Vi måste börja snacka om din t-shirt här. Elis kläder kommer alltid på tal när vi träffas. Berätta, ung Eli, Warrior Eli. Ni måste väl ha sett mina Instagram. Vi ska till Södertälje. När lade du ut dem? Har vi sett dem? På stories, de kommer lite lätt då och då. Mm-hmm. Vad handlar det om då? Det är mystik, men det är en destination.